Mina damer och herrar, en fin sångerska, en vacker människa och tjusen näsa. En väldigt god vän till mig, fröken Karin Wistrand. Sitt ordentligt i soffan. Ja, jag ska sätta mig, säger. Hur mår du, lilla stumpan? Det var länge sedan jag såg. Jo, jag mår bra. Vad har du gjort på senaste tiden? Jag har hört att ni har släppt en ny skiva och saker. Ja, det är full rulle kanelbulle. Ja, berätta. Ja. Håll på att spela in en platta under flera månader. Uh-huh. En ny sådan. Som heter? Skiva. Det finns det två format nu. Tre CD finns också. Vad heter den nya skiva? Den heter Blumenkraft. Och varför? Ja, det är någon sorts, jag vet inte, landsortsvariant på Flower Power. Vad jag förstår så börjar alla flickor då i sitt lilla flickrum med små affischer på Donny Osmond och sånt där som det var på våran tid. Ja. På väggen, och så sitter de framför spegeln och så sjunger de ABBA-låtarna. Ser ut som Frida nästan. Började du så också, din karriär? Det fanns inte knappt ABBA när jag var liten, vet du. Det var ju Anita Hegeland, förstår du, när jag var lite. Jaha. Och det sjöng jag jättemycket. Den norska motsvarigheten till ABBA, ja. Ja, ett sommarlov och sådär. Det sjöng jag jättemycket. Det är din stora influens här i livet. Och så var det Lasse Berghagen. Ja. Ja. Och Lasse Berghagen. Mycket. Ja. Så. Ja, det... så var det ingenting, och så var det ingenting, och så var det ingenting. Och sen dök det upp en herre vid namn Iggy. Då började jag tycka det var kul igen. Iggy Pop? Ja, jaha. Min namne. Ja. Mm. Ja, just det, din namn. Ja, så det är din stora förebild. Vad han du stod och såg ut som i spegeln? Ja, det var lite svårt kanske. Nej, jag men jag var så rätt absorberad av honom. Vad jag förstår så brukade han stå med bara överkropp på scen och skära sönder som en rakblad och sådär. Han var ganska, så att säga, maskulin. Han är väl bland den mest maskulina artist jag kan tänka mig i den här branschen. Ja, jämfört med passar mig. Passar det på dig då, eller? Ja, men vadå, allvarligt talat så är det väl lite så kanske att om man ska ha någon förebild så är det kanske smartare som tjej att ha någon manlig förebild då. Mm-hmm. Vad skulle jag ha då för förebild, tycker du då? Som kvinna? Ja. Yeah. Lili kanske? Lili och Susi, här är jag. Hej, hej. Jag vet att ni tittar. Du upplever alltså inte som maskulin eller manhaftig själv då. Du har ju den imagen lite grann, den här lite, jag säger, som Pretenders och Paris. Nu är jag ute och seglar igen. Det var ju inte populärt. Nästa. Ja, du är inte så, du är inget våp. Synd, va? Ja. Synd, va? Men i en mansdominerad bransch som det här är, i alla fall popbranschen, så har väl du anpassat dig ganska fint om... Till att vara kille? Nej. Nej. Till att vara kille. Jag blir snart det, kanske. Man vet aldrig. Nej, men... Nej, jag tycker det går bra. Mm. Jag tycker att man kan välja hur man vill vara. Man behöver inte vara våp, men vadå, det är väl länge sedan det var så, att man var tvungen att vara våp. Tvungen och tvungen. Tror du att du har, att det finns mer respekt för dig än för, som artist, än för de här våpen då? Om vi säger, inga namn nämnda utom då Carola och Lili, Sussi och alla de andra, men... Sorry about that. Tror du att folk respekterar dig mer som artist? Uff, det kan inte jag svara på. Det är taskigt. Nej, ja. Nej, men jag eller överhuvudtaget så... Figis, figis. Nej, men så kan man inte säga. Men det är överhuvudtaget. Jag försöker ju... Vadå? Jag har alltid försökt hålla på med det jag tycker är bäst. Och sen så finns det folk som leker, och det kan man också få göra. Mm. I och för sig. Sen det är alltid roligt. Är det förmodligen... Ja, de är ju snälla mot djur där, till exempel. De är ju snälla. Vad har du för framtidsplaner då? Ska ni ut och turnera nu med den hjälpen? Jo, eller? Det ska vi. Det ska och ni börjar när? Vi börjar, det är premiär den 29 november. Jaha, trevligt. I Lund. I Lund? Yeah. Ew. Så har ni en ny singel också som, ja, kanske självbiografiskt då. Den heter Her She Comes. She doesn't drive in thunder. She doesn't drive. Takes down the stock and keeps it safely in a jar.
Chat.